Martin Karlsson heter jag och jag är en av finalisterna i årets kock. Picklad rödlök är ju supergott och det har ni säkert käkat. Men nu ska vi göra picklad fänkål med yuzu. Häng med! Yuzu är en citrusfrukt som växer i Östasien. Genom att tillsätta den i den klassiska picklingslagen får den helt annan fräschhet och syrlighet. Den passar utmärkt till fisk och sallader, eller varför inte göra en störtskön sommarmacka med massa sallad som du sen då toppar med fänkål. Fega inte ur nu i sommar med att pickla grönsaker. Det är superfräscht och jättegott. Och missa inte mig i finalen 16 september.